Vi vill hela tiden ge järnet i varje situation. En jävla viktig egenskap som vi hade i den här matchen. Så ska det vara varje match. Man ska se till att vara fräsch till matchtillfället så att man klarar att göra det jobbet som krävs. Och sen kommer det kosta, men det ska kosta. Och så får man hela tiden jobba med att återhämta sig och göra rätt saker i veckorna för att man nästa vecka, ja, från scratch igen, börja om, göra samma jobb igen. Back to the left.